Matti! Hej Petra! Välkommen! Tack så mycket! Det ska bli spännande det här. Ja. Jag heter Matti Sandberg och jag gör japansk konst, rättare sagt erotisk konst, shunga. Innan dess så gjorde jag japanska helkroppstatueringar i 18 år. Den japanska kulturen är för mig en plats där jag är hemma och en sak jag kan förstå. När jag upptäckte Japan kan man säga så upptäckte jag mig själv. Man kan säga att jag lever i Japan även när jag lever i Sverige. Så min tid går ut på att skapa japanskt, äta japanskt, zen-buddhism, kultur, filosofi och så vidare. Välkommen in i Målerimagasinet. Tack. Spännande. Här har vi bilden som du har valt. Ja, här är den. Ska jag bara få på mig handskarna så kan vi komma närmare. Jag har ju bara sett den på en skärm förut. Ja, men precis. Jag tittar. Det är ju väldigt fint. Hur kommer det sig att du valde just den här? Jag tycker att den är ett bra exempel på den klassiska shungan som var nästan hela perioden när man gjorde shunga. Shunga, alltså vår bild. Ja. Japansk, erotisk. Ja, eller vad skulle du säga? Pornografi. Ja. Vardagspornografi. Och den representerar så här klassiska saker. Tvåsamhet, ett par, en liten idylliserad bild över någonting man inte kunde få. Att det är consent i bilden. De är liksom jämlika och medgivande i det sexuella mötet. Och det är väldigt typiskt för shunga. Precis. Och nu när vi står här och tittar mera nära på den här bilden som du har valt, vad säger den dig liksom? Den är framförallt intressant eftersom det är en sån vardaglig scen. Så att den är inte liksom speciell, det är inget extravagant med den. Och det tycker jag är roligt. Många av de här bilderna från den här tiden, som är i slutet på 1700-talet, början av 1800-talet, var ju mycket mer vardagliga. Det var ju det som man drömde om. Att få ha en vardag så här. Just det. Eftersom man inte hade chans till det på den tiden. Hur kommer det sig att man inte hade den? Jo, för man höll på att bygga upp den här staden Edo som nu är Tokyo. Och då var det jättemycket tillresta män som var hantverkare och så vidare. Kanske 80% män i en stad och 20% kvinnor. Varav nästan alla de kvinnorna tillhörde en klass som de här männen inte fick röra. Så därför hade man tillgång till prostituerade, men det var inte så lätt. Det var inte vardags. Och det var inte vardag relation, heller. Så att säga, casual sex kunde man få lätt om man hade pengar. Men en sån här grej, det kunde man inte få. Det var svårt. Så därför blev det här en rådande sexuell fantasi under den här tidsperioden. En del har ju hävdat att shunga också användes som en gåva till bruden för att hon skulle liksom sätta sig in i sexlivet helt enkelt inför bröllopet. Så det har väl funnits flera delar i hur man har tolkat shunga. Ja, det finns ju det här med att kvinnor fick det händer ju definitivt så att säga. Och att kvinnor använder det för samma ändamål som männen också. För det fanns ju en hel del ensamma kvinnor i Edo. Ja, visst. Speciellt alla de här samurajfruarna och döttrarna vars män var borta 6 månader om året. Jag tror de delade samma fantasi. Ja, förmodligen. Ja. Jo, precis. Ett vardagligt samliv helt enkelt. Ja, precis. På något sätt. I och med att man har en kultur som inte är baserad på kristendom till exempel. Så har man ett annat sätt att se på intimitet och sex. Ja. Man har ingen synd om kroppen, inget fult med kroppen.
kvinnan är inte på en lägre position i det här läget. Det är heller inget fult med kvinnokroppen eller något syndigt eller farligt. Så därför så kan man få mycket mer genuin erotik i bilden, tror jag. Mycket mer mänsklig. Absolut. Vad tror vi om sammanhanget här? Var befinner de sig? Vi tittar på det som finns i rummet. Jag skulle säga att de är på jobbet. Ja. På kontoret som det såg ut på den tiden. Och vad tyder på det då? Vi har ju en kulram här. Precis. Och sen en klassisk liggare, handbunden liggare med räkenskaper säkert skrivna. Kanske vem som är skyldig vem pengar och hur mycket man ska, eller vem som har kredit. Och man hade ju inte på den här tiden i Japan rum som vi har. Man delar ju av det befintliga rummet med skärmar och olika saker. Och här borta så har vi en liten byrå med en litet rökelsekar. Som ser ut som lite de här rökelsekarna man bränner pulveriserad rökelse när man ska dricka te och sånt. Just det. Sen finns ju den här texten. Och när jag började studera shunga så trodde jag naturligtvis att det stod lika fint där som det ser ut på bilden. Men i regel så brukar det stå ganska snuskiga saker här. Även om det ser ut som en dikt så kanske det bara står åh vad skönt, hårdare liksom. Och sen så... Väldigt realistiskt. Ja, precis. Så man kan bli ganska förvånad ibland när man får reda på vad det står. Det här är ju några hundra år bakåt i tiden. Vi kanske kan tänka oss att det är runt sent 1700-tal troligtvis. Men om man tänker på, kopplar ämnet, alltså pornografi eller erotik i bild till idag? Ja, det är en stor skillnad alltså. Därför att pornografin idag ser ju inte alls ut så här. Utan den är ju ganska konstruerad och aggressiv, otrevlig. Och verkar inte särskilt ömsesidig. Nej, väldigt ojämlik. Ja, men jag tror ju ändå att vi ändå här vill ha sån här erotik här. Bara att ingen som producerar den. Så det finns ju, sen är det ju väldigt aktuellt just det här med ömsesidigheten och medgivandet. Ja, så att säga. Verkligen. Båda är med på det. Att det inte är någon som bestämmer. Det gör de aldrig i shunga. Finns ingen över och under. Nej. Utan det är 50-50 som gäller. Så att säga. Ända fram till 1850-talet. För då kom européerna dit och då förändrades shungan till att bli ganska hiskelig efter ett tag. Och ser ut som pornografin gör här nu. Ja, nu har vi fokuserat på det här träsnittet och pratat om det. Men jag blir väldigt nyfiken på din koppling till Japan och det som du gör, som det skapande som du kopplar till Japan. Ja. Kan vi inte prata mer om det? Det tycker jag vi kan göra. Ja, absolut. Vi gör det. Ja. Men vad är din ingång till Japan och japansk konst? Det är jag väldigt nyfiken på. Alltså jag hamnade ju där lite av en slump en gång i tiden eftersom jag jobbade med tatueringar och började bli utbränd på mitt arbete och så var desperat att hitta någon slags sätt att bota mig själv. Och då hittade jag sen buddhism, började meditera och sånt och så vips så hade jag liksom sjunkit långt in i japansk konst och kultur och det har inte slutat sedan dess. Och sen när jag började åka till Japan, första gången jag kom dit och jag upptäckte att Japan inte höjde min puls utan sänkte den. Att jag liksom, intressant. Ja, jag kom till Tokyo första dagen och begrep mig på hur det funkar och kände mig hemma direkt. Många säger ju att de är inspirerade av japansk konst och kultur, men du säger faktiskt att du gör japansk konst. Ja, för att jag anser att det är det som blir resultatet när man jobbar så från den utgångspunkten jag gör, liksom rent själsligt och intellektuellt och när man har studerat teknikerna och så vidare. Så min uppfattning om Japan är att man har inte någon riktigt så här som vi har, att vi är européer och svenskar på grund av DNA eller något sånt där, eller på grund av att vi är födda på en viss plats. Utan uppfattningen i Japan, om du är japan eller inte, det är mer en spirituell uppfattning. Men vad är du, kan man välja något område som du mer fokuserar på nu när det gäller japansk konst? Det är ju shunga. Jag målar ju shunga också. Just det. En modern variant av shunga som lånar väldigt mycket från den gamla, men ändå enligt japansk modell liksom tar in det i sin nutid och lägger till nutiden i det, i traditionen. För så har det ju alltid varit med japansk konst, att man har en tradition och sen lägger man till sin nutid i den så den förs vidare. Så, och jag började väl måla shunga för kanske, 5 år sedan. Av den anledningen att jag insåg att mina barn som började bli tonåringar, vilken typ av pornografi de skulle komma i kontakt med och vilken typ av syn på
på kvinnor och sånt som skulle bli deras, som internet skulle bli deras lärare i det här, och det tyckte jag inte om. Nej. Så att säga. Men idén till att göra det och varför jag fortfarande gör det, det är liksom att kunna föra en diskussion och en dialog om vilka vi är som människor och jämlikhet och sånt där. Och att göra det med ganska grafiska bilder är ganska intressant. Så. Jag vill tacka dig så mycket för att du ville vara med i Dig in Japan helt enkelt. Det var verkligen roligt. Och tack för att jag fick komma hit och prata. Tack. Och vi kommer att ställa ut träsnittet. Se vad folk säger. Ja, precis.